Föreningen önskar sina gäster och Lindtorp från Oslo hjärtligt välkomna till Varden Amfi till denna kampen i andra division avdelning 3. Detsamma till vårt eget lag Föreningen, tränare, lagledare, till domartrio och till publikum. Vi hoppas att vi ska få en spännande och underhållande kamp här på det fina Varden kunstgräset. Laguppställningarna, Lyn har detta laget. I mål spelar nummer 30, Arnar O. Pettersson. Nummer 3, William Strömme. 21, Maus Dam. 13, Vegard Hjermundstad. Nummer 5, Rikard Nilsson. 14, Edwin Kjellander. 17, Göran van der Burg. 18, Tom Sa.